Det här är en påskhälsning från Sigtuna Märsta kristna råd. Vi är ett nätverk av ledare i de olika kristna församlingarna och institutionerna här i Sigtuna kommun. Vi möts för samtal och överläggningar. Ibland ordnar vi gemensamma gudstjänster. Vi kommer från olika traditioner, katolsk, ortodox, svenskkyrklig och frikyrklig tradition. Och är på vissa sätt olika, men vi har mycket gemensamt. Som att vi alla firar påskens högtid, där vi får följa Jesus från hans sista måltid på skärtorsdagskvällen över långfredagen då han dör på korset och blir lagd i en grav, för att sedan på påskdagens morgon lämna graven som den uppståndne och levande Herren som lovar att vara med oss alla dagar till tidens slut. En sak som vi alla kristna i vår del av världen också har gemensamt, det är ju att påsken sammanfaller med våren. Och just därför så finns det en samstämmighet mellan kyrkans påskförkunnelse och det som händer i naturen. Här ges en samstämmig berättelse om att livet kommer tillbaka. Denna påsk, liksom förra påsken, så är möjligheterna till gemensam gudstjänst högst begränsade. Men vi hoppas att den här filmen som vi delar med våra församlingsmedlemmar och alla som vill se den ska kunna sprida något av det hopp och den glädje som Jesu uppståndelse skänker. Bosse Eriksson heter jag. Jag är föreståndare för Hörnstenens stöd och motivationsboende i Märsta. Det är missbruksvård på kristen grund. Nu när vi är i påsktider så är det ju mycket man funderar kring. Både för våra vänner och den verksamhet vi bedriver. Och lite av de tankarna jag har runt det här med påsk är att det är en period av många olika känslor, många olika tankar som kommer. Jag kan tänka mig att lärjungarna de gick in i påsken utan att veta ett smack om vad som skulle ske. Och de upplevde mycket förräderi, de upplevde förnekelse, de upplevde också förväntan och många sådana saker. Och det är ju en del av vårt liv. Vi kanske räknar med någonting, vi har en tanke att så här ska det bli framöver. Det vart inte så, det vart något annat. Den onde, han hade också en tanke att Jesus skulle dö på korset och sen skulle det vara slut med det där. Men det var inte Guds tanke. Guds tanke, det var uppståndelsen, ett nytt liv, ett förvandlat liv. Ett evigt liv. Och för våra vänner så är det kanske så att många tänker det är slut, det är ingen idé. Jag avslutar det här livet, jag orkar inte längre. Men det finns en möjlighet. Det finns en möjlighet för var och en. Oavsett bakgrund, oavsett hur man har levt. Dåliga situationer eller bra situationer. Sociala omständigheter som kanske varit mycket dåliga eller väldigt bra. Det finns ett liv för var och en. Och det är det som är påskens budskap. Det där som var mörkt, det där som hände på Golgata när Jesus dog och alla tänkte, nu är det över, nu är det slut. Det var bara början på det nya. När vi har påsk så äter vi mycket av ägg och sådana här saker. Ägg, det är också någonting med, det är ju någonting som kommer att komma ifrån ägget, ett liv. Inne i ägget finns början på ett liv. Men det måste få växa till, det måste få formas för att sen komma fram. Och det är det som är också påskens budskap. Det är en väg fram. Och vägen den går över Golgata. Och den fortsätter i graven. Och den fortsätter i uppståndelsen. När vi firar Kristi himmelfärdsdag så stiger Jesus Kristus upp till himlen igen. Och så säger han till oss att gå ut och gör hela världen till lärjungar. Vi har alla en uppgift, vi har alla en kallelse. Vi har alla en kallelse att ta emot det budskapet som påsken har igen. Amen. Varför firar vi skärtorsdagen? Jesus samlade sina vänner, lärjungarna, till en måltid. Han delade bröd och vin med dem.
och sa att det här var ett nytt förbund som skulle instiftas. Och lärjungarna förstod ingenting av det han pratade om. Men måltiden var en bild på vår nattvard. Han visade på hur och varför vi ska fira nattvarden. Efter måltiden så tog han med sig lärjungarna till en plats som kallas Getsemane, en trädgård. Och de skulle be tillsammans, men lärjungarna, de somnade. Och Jesus blev ensam i sin svåra kamp. Han hade ångest, han våndades. Och han bad till Gud i sin ångest. En ängel kom och styrkte honom. Och där lämnade han sitt liv i Guds händer och sa: "Ske din vilja, inte min." Dagen efter, som heter långfredagen, fängslas Jesus. Han torteras. Han hånas. Han blir sviken av sina vänner. Och Pontius Pilatus, som var landshövding för Judén på den tiden, han dömde honom till korsfästelse. Han förstod samtidigt att Jesus var oskyldig, men han gav efter för påtryckningarna av folket. När Jesus hängde på korset, då tog han din och min synd, all vår skuld, all vår skam, allt mänskligt lidande bar han på sig. När han dog så lades hans kropp i en grav och graven förseglades med en stor tung sten. I rädsla för att lärjungarna skulle föra bort honom och påstå att han hade uppstått. Slutade historien här? Nej. Om inte vetekornet faller ner i jorden och dör, så förblir det ett ensamt korn. Om det dör, bär det rik frukt. Så sa Jesus. Han talade om sig själv. Han föll ner i jorden och dog. Han var fördold för människorna några dagar. I det fördolda väcktes han till nytt liv, i ny gestalt. Vi människor har fått vara med om att människor har dött som stått oss nära. De är fördolda för oss nu i jordelivet. Jag tänker att det är inte bara människor som faller ner i jorden och dör. Ibland får vi lämna något som är viktigt för oss och liksom låta det falla ner i jorden och dö. Jag tänker på det sätt som vi har varit vana att umgås. Många tillsammans, nära varandra. Vi har fått låta det falla ner i jorden och dö som ett vetekorn. Vi har gjort det för kärlekens skull. För att minska smittspridningen. För att skydda både oss själva och varandra. Jag tänker, är det sätt som vi var vana att umgås nu fördolt hos Gud? Vi har också fått lägga märke till hur kärleken har kommit oss till mötes i nya former, i annan gestalt, och hur kärleken fortsätter att bära rik skörd. Läsning ur det heliga evangeliet enligt Johannes. Tidigt på morgonen efter sabbaten, medan det ännu var mörk, kom Maria från Magdala ut till graven och fick se att stenen för ingången var borta. Hon sprang genast därifrån och kom och sade till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade:
De har flyttat bort Herren ur graven och vi vet inte var de har lagt honom. Petrus och den andra lärjungen begav sig då ut till graven. De sprang båda två, men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först fram till graven. Han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men gick inte in. Simon Petrus kom strax efter och han gick in i graven. Han såg bindlarna ligga där, liksom duken som hade täckt huvudet. Men den låg inte tillsammans med bindlarna, utan hoprullad på ett ställe för sig. Då gick också den andra lärjungen in, han som hade kommit först till graven. Och han såg och trodde. Ännu hade de nämligen inte förstått skriftens ord, att han måste uppstå från de döda. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jag önskar er ett välsignade glatt påsk. Vad påsken var för Kristus, det är dopet för människan. Här kommer en varm påskhälsning från Svenska kyrkan Märsta pastorat från Vallsta kyrkas dopgrav. Snart hörs jubelropet över hela vår värld. Kristus är uppstånden. Och precis som då, också idag, vill Gud gemenskap med dig och med mig och hela skapelsen. Vi får ta emot Markus evangeliet 16:1. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria Jakobs mor och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja Jesu kropp. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven där solen gick upp. Och de sade till varandra, vem kan rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad, den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i vit dräkt sitta där till höger och de blev förskräckta. Men han sade till dem. Var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått, han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna. Han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån darrande och utom sig. Och de sade ingenting till någon, för de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade för dem som var tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom trodde de inte på det. Därefter visade han sig i en annan skepnad för 2 av dem medan de var på väg ut ur landet. Och de gick bort och berättade för de andra, men inte heller de blev trodda. Sedan visade han sig också för de 11 medan de låg till bords. Och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet, då de inte hade trott på dem som hade sett honom uppstånden. Tack för att ni lyssnade till denna påskhälsning. Må påskens högtid bli fylld av hopp och glädje över Jesu uppståndelse från de döda. Vi i Sigtuna Märsta kristna råd önskar er alla en god och välsignad påsk. Herren välsigne er och bevara er.
Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.